Hej allesammans, vill ni veta hur jag går från det här till det här? Nu kommer äntligen videon på inredningen till terrariet, den här lilla blå ödlan som jag hämtade på Malmö reptilmässa, som var en Tanzania trädödla. Och grejen är att den förra videon, jag blev lite nöjd med den. Jag blev lite nöjd med terrariet. Det var ett annat terrarium som hade lite andra mått. Jag var inte nöjd med inredningen, så att jag tänkte att jag gör om den här. Och här står den på plats nu. Så att jag tyckte att det här var mycket bättre. Det blev mycket snyggare, som att det blev enhetligt med det här terrariet som är till de här afrikanska dvärgsjusovarna. Så det är likadant terrarium. Det här är 70 cm långt. Det är, nu ser vi vad det är, 45 cm djupt och det är 80 cm högt. Så att nu gör vi om det här och så gör vi det bra, för att jag har lite annat planerat för det här, så att jag tror att det här kommer bli mycket mycket bättre. Tänk på. Okej, jag hoppas att det här ska vara en ganska bra vinkel för att kunna se allting. Och det jag kommer börja med är att lägga alspån i botten. Egentligen så vill jag blanda med kokosmull också, men jag hittade inget hemma. Och det är för att jag ska kunna öka luftfuktigheten med att blanda, så att det både inte möglar med alspånet, men kokosmullet, för att öka luftfuktigheten, eftersom att det ändå ska vara ungefär 70% luftfuktighet. Jag kommer ändå fylla på en del. Ligger en del i botten. Sen behöver jag egentligen bara lägga till kokosmull. Så det är ingen fara. Oj, där lyfter sig hela lite. Men det löser sig. Vänta, jag fixar, jag fixar. Som tur är så är det bara så här lite skåra. Så det är faktiskt ganska lätt att sätta tillbaka. Vilket är ganska skönt och lite tur om det händer. Så där. Nu sitter den. Absolut, man kan silikonera fast den. Jag tror att den har varit fast silikonerad, fast att den har torkat eller inte suttit tillräckligt bra. Men den funkar absolut som den är nu. Och då vet ni vad som gäller nu. Då är det grenar som vi ska sätta på plats, så att den har möjlighet att klättra. Det är liksom number one. Då ska vi se. Jag kommer börja ta den här, tror jag. Och sätta... Jag vet inte. Något sånt där kanske. Till att börja med. Och sen ska jag se... Ska jag sätta den så, eller ska jag kanske försöka kila fast den? Kila fast den ska vi nog göra kanske. Så att den håller sig så där. Skaka till lite så att det är stabilt. Och så har jag en pinne till. Jag ser. Då kanske jag ska föra in den här bakom. Se om det går att pussla så. Virka lite, tänkte jag säga, men... Så kanske. För det här är ju också som sagt en träödla. Så. Så att det ska ju få möjlighet att klättra. Och så. Ja. Det är hyfsat stabilt i alla fall. Så vi börjar med det. Och efter det så har vi lite olika korkbark. Som vi ska testa och sätta in. Nu ska vi se. Vi har en. Jag vet inte om ni ser. Vi har som en tunnel här. Och då tänker jag att. Den kan man ju. Lägga här någonstans så att det är någon som är gömma om den vill. Sen tänker jag att man, om man ska bygga upp det där, så kan man ta den här lilla biten och sätta så där ungefär, tror jag. Det där tror jag att jag gillar. Nu fram med en sprayflaska. Spraya massa vatten här inne, för nu ska vi sätta fast växterna. Jag har bättre sådana här, men just nu så har jag inte de här. De är i andra delar av huset. Som sagt, 70% luftfuktighet ska de här ha. Och sen ska jag ligga på en värme på omkring 25 grader. Alltså värmeplatsen ska bara vara max typ 27-28 grader, men de ska ligga på ganska mycket rumstemperatur. De kan ligga alltid från 21 grader till 25 grader, men jag tror 25 grader blir bra. Så att sen ska vi installera här, tänker jag i så fall.
sätta fast, det är Andreas jobb att göra det. Men att sätta fast här en liten, vad kallar det för, kallas det för? En sån här porslinssockel tror jag det heter. Där vi ska sätta en liten värmelampa så att den sitter här. Så att den inte sitter framme, den kan ändå vara här någonstans och värma sig. Det tror jag blir det bästa. Så då är det dags för roligaste biten. Och kolla här, alltså. Kolla hur mycket växter vi har. Nu har vi fått massvis med växter över och handlat och så att nu ska det räcka. Så jag kommer att börja med den här. Vet inte varför, men jag känner för det, för att jag känner att jag vill sätta den typ här eller så här. Om man ska böja till den lite grann så och kyla in här. Så ska vi se. Oj. Så, nu hamnar vi kundparken där. Men så, till exempel. Någonting sånt. Ish. Kanske. Och sen, alltså nu har jag så mycket att välja på så jag inte ska börja. Men jag vill ha det enhetligt. Så att jag vill försöka använda mig så mycket som möjligt utav de här. Jag kommer börja. Sätta en där. Oj. Och sen har jag en till. Och då trär jag den under här och sätter där. Någonting sånt. Och så tar vi nästa. Den här är jättespretig, det är bra. Då tar jag nog och för den bakom här. Dra ner. Och sen sätter fast där. Spreta lite till på den så. Och sen har vi en lång här. Kan vi sätta den långa där kanske. Och jag ska ha någon liten sån här någonstans. Jag kommer inte ihåg vart. Så, jo, här. Titta. Här är en sån här pytteliten. Och den kan man ju sätta då här under. Där det här lilla hålet eller mellanrummet blir. Som man verkligen fyller ut. Sen är frågan om jag bara behöver en växt till. Ska man ha den här där? För att, ja, det gör jag. För att få någonting som blir lite annorlunda som sticker ut. Ska vi se. Så. Så för den bakom. Så. Får de här sticka ut lite igen. Så där. Kanske den så. Jag har ganska, eller så, jag har en hel del växter kvar. Egentligen. Men frågan är. Skulle jag ta den där. Eller ska jag spreta ut den. Lite mer så. Och så den här. Jag tänker att jag vill ju att det ska vara mycket växtlighet. Men samtidigt kanske jag inte vill ta varenda växt. Bara till ett terrarium. Utan så att man har sen och inreda till fler. Jag ska försöka spreta lite på den i mitten där. Wow! Alltså titta! Titta hur fint det här blev. Det här blev jätte, alltså det här blev mycket bättre än vad det var innan. Det blev mycket bättre. Så nu ska jag sätta in en vattenskål och en insektsskål. Så jag ska få in en inflyttning! Yay! Så tar vi en sån här vattenskål. Och kanske sätter in i hörnet där tror jag. Så att man ser, ni ska få se sen. Alltså det blir jättefint med de här rötterna som sticker fram. Och att den är in i hörnet där. Nu ska jag ta vatten och fylla på. Så. Vatten. Och så nu till sist. Insektsskålen. Och jag har fyllt den, jag vet inte om ni ser. Med lite sofobas. Ett par stycken. Så att den klarar sig nog på det här i. Jag klarar sig nog på det här nästan en vecka. Den är så liten fortfarande. Sätt vinden. Jag tänker att jag ska få vara kanske bara mitt i så här. Lätt för den att gå och äta och ta. Precis som att den är lätt för mig att ta ut. Och fylla på nytt eller ta ut och göra rent. Så att jag sätter den här. Istället för att sätta den in bakom någonstans. Så kanske blir svårare för mig att se hur mycket mat som finns kvar. Och som sagt, de här sofobasen, de kan ju dö och. De kan ju grisa ner ganska mycket så att det är liksom rent och fräscht.
Men vad säger ni? Ska vi flytta in han? Yay! All right people, här är han. Finisen! Titta! Ja, alltså han är helt okej. Det blir lite bättre för varje gång som man hanterar han. Han blir lite lugnare. Men absolut, jag jobbar inte med han varje dag för att han måste få lite lugn och ro. Framförallt nu när han är ganska nyinflyttad. Han har ju bara bott här i, vad är det, 1,5 vecka. Eller nej, knappt ens det. Så, men vad säger ni? Ska han flytta in nu? Ska vi kolla hur det går? Ska jag vända på kameran kanske? Och hålla här. Och så får ni se när han flyttar in med en gång. Och så kan jag zooma ut sen. Ja, men jag testar att göra det. Det gör jag. Okej. Okay. Tada! Nu har ju umset börjat lossa lite där uppe på huvudet. Och jag tror att resten av kroppen också. Ni ser att det är lite ums som kommer gå bort. Men det kommer nog gå bort med tid. Oj! Oj, oj. Var försiktig. Jag tror han vill gå in. Vad säger ni? Jag vill sätta in han. Jag vill sätta in han här. Eller du vill vara på mig kanske? Oj, oj! Oj, hopp, hopp, hopp! Hopp, hopp, hopp in! Då kan jag visa hur hela terrariet ser ut här. Titta! Så här ser det ut. Och som sagt, 70 cm långt. Jag vet inte om det är 40-45 cm djupt. Och 80 cm högt. Och nu vill jag också poängtera här, som jag inte fått säga tidigare. Det här är bara ett tillfälligt terrarium medan han är en bebis. Han ska ju definitivt få ännu större terrarium sen. Men jag kände att det här var vad vi hade hemma och som jag tyckte var lite bättre mått. Det förra terrariumet jag hade, det var inte riktigt lika långt här. Nästan lika långt, men inte riktigt. Men så var det 90 högt. Men jag kände att jag vill både ha högt, men jag vill också ha lite mer bredd. Ifall att han vill vara ner på marken och springa. Och nu får han det. Så att det var därför jag tyckte att det här blir mycket, mycket bättre. Vi kan kika hur det ser ut här. Här har vi då Sufobasen. Och vattenskålen. Titta här så fint det blir. När det ser liksom ut som att det är... Ja, det liksom går ju in med rötterna och med korkbarken så. Och sen här och sen har han ju här och klättra. Gå in och gömma sig där. Jag funderar på om man ska skaffa sen kanske och lägga här inne en liten grotta. Men jag vet inte hur mycket han kommer hålla sig på marken. Sen skulle man ju kunna, visserligen, egentligen. Jag kan ju ta redan nu och bara visa. Om jag tar till exempel den här växten. Och så har jag dem en sån här. Nu ska vi se. Det här är så bra. Jag vet inte om ni vet det, men nu har jag en sån här. En ganska lång, som en hake. Som att till exempel skulle kunna haka över. Ska se så att jag får fast den. Så. Det här är bara ett exempel. Nu gjorde jag detta jättesnabbt. Så. Alltså till exempel då. Om jag vill få det ännu mer grönt och skogigt. Men jag kommer nog avvakta. För jag tycker ändå lite snyggt är det väl ändå när man ser grenarna så här. Kan jag tycka. Jag tror det. Men så han har ju en del att klättra på och som sagt sen då få upp där. Jag blir mycket mer nöjd med det här. Mycket, mycket mer nöjd. Jag hoppas att han kommer trivas jättebra här i. I alla fall tills vidare. Tills han växer och sen får ett ännu större terrarium. Så jag hoppas att det här var lite roligt och intressant att kolla på. Det här blev inte en lika lång inredningsvideo som de brukar och blir. Det var lite för att jag har redan gjort det här tidigare och för att jag redan hade liksom allting klart i huvudet redan hur jag ville ha det. Men jag tänker ändå att jag ska försöka ta er med så gott det går för att här på YouTube märker jag att här kan jag få lite mer ordning på det än vad jag haft på TikTok. Genom att här presentera olika djur som vi till exempel hämtar eller köper eller liksom på något sätt kommer till oss. Och så kan jag visa lite ganska strax efter olika terrarium som jag inreder från scratch och så vidare. Om jag just har terrarium som är inredda från, som jag ska inreda från scratch så att det inte är att vi tar emot vissa djur så kanske jag ska in i vissa terrarium som vi redan har. Men det kan jag också visa visserligen. Men ja, hoppas att ni här tyckte det var roligt i alla fall. Och ja, tills nästa gång. Ha det fint allesammans, hejdå!